Jag kan inte förstöra dem den här gången. Oj. Jag behöver mer. Två gånger till behöver jag. Tror han eventuellt kan ta mig på en gång. Eventuellt. Så vi kan få en lika bra studs här sen igen. Ja. En gång till. Här hade det varit härligt att sätta en sån, va? Måste sälja någonting. Här kan vi sälja. Nu kan vi sätta bullen här uppe. Precis i svängen. Nej, jag vet inte vart han dyker upp här än. Det är sista som vinner här. Jag hoppas jag kan förstöra hans klot så pass mycket så att han inte gör någon skada alls. Så han har åkt ner ett par gånger, men jag vet inte om det är tillräckligt. Han är mot slutet liksom. Men no. Kommer ni mot sista? Jag tittar på honom för mycket. Det är mina sista utsatta grejer här som han kämpar med. Han tar svängen. Försöker en feting. Aj, aj. Jag har aldrig varit nära att den två stycken har nuddat målet samtidigt. Det hade varit intressant att se vad som händer. Kör igen. Behöver inte se det där igen. Mm. Lite. Det är samma, eller hur? Mm. Ta Medusas border. Varför inte? Kul. Vad har han problem med? Han fastnar en hel gång av Bull of Heaven. Den kostar faktiskt bara 600. Fireworks kan vara ett annat sätt att få honom att stanna på.
Anvil Bull tenderar alltid vara effektiva. Kanske blåsa ner den här gången. Sticker kaos verkar funka. Ställe. Här kommer han förmodligen inte röra sig så långt vänster. Han kör med sandstenen som på något sätt okej, hastighet nu. Nej. Enda anledningen man ska stanna och bygga det om man faktiskt snart kommer att åka. Han försörjde dem själv. Härligt. Ingenting här än så länge. Körde en väderkvarn. Han har säkert byggt ett pengauppsamlare här, trodde jag. Mycket sväng på det. Ta sönder de här för framtidens skull. Trots att han började lite innan mig så kom jag mål före. Det är ett gott betyg i alla fall. Okej, vi satsar här runt om. Med kossor. Han är fortfarande inte mål. Men han har knappt skadats. Som man åker ner hela tiden. Han har inte förstört speciellt mycket här annars sedan. Försöker han samla fart eller? Vad är det frågan om? Jag fick göra någon slags hopp där. Det här är ultimat. Det här är härligt faktiskt, för att då, ibland så har man turen att han håller på att bygga sina grejer medan man kör. Pengarna bort. Så att jag borde ju på ett sätt leda här. Jag trodde jag tog den där, men det gjorde jag inte.
600 spänn. Fortfarande ingenting här. Fint. Då kör han. Kanske inte var så jävla bra. Som det har blivit snö där borta. De samlar fortfarande pengar liksom på den här. Det finns en mur kvar, det är därför. Fint. Där är den lite skadad i alla fall. Nej, det känns okej. Nu samlar de ingenting mer i slutet. Den är helfull. Vi bara drar så snart vi kan. Ja, vi kör. Tänkte jag skulle sälja ett par enstaka kossor för att förråda med någonting lite större. Han bygger fortfarande, vilket kan vara en positiv sak. Frågan är även om man hade kunnat få in det här klotet om man hade haft möjlighet att döda mig där. Jag tror inte det. Hoppade där för att minska risken för att jag skulle fastnas i den här God of... vad den heter? Gudstjuren. I Gudstjuren.